Ja, då har vi bara guldpristagaren kvar. Oj. Vågar jag? Ja. Är ni sugna på att få reda på vem som har vunnit guldet? Ja! Det var tur. Det är lite därför vi är här för. Guldpengen går till en händelserik webbplats som är mycket underhållande. I sann demokratisk anda skapar elevernas arbetssätt en innehållsrik upplevelse online. Och vinnaren är... busigabarnen.se! Håll era plånböcker! Här kommer de! Let's go! På den skånska villan. Är du ett busigt barn? Ja. Vad är det busigaste du har gjort som man kan säga i direkt sen webb-tv utan att åka in i fängelset? Det vet jag inte. Nej, det borde jag inte säga för mycket. Vad har du att säga till det svenska folket och våra grannar på webben? Jag vet inte riktigt. Men du har förberett något du vill säga, eller hur? Ja. Mm, varsågod. Hey. Vår blogg heter Busiga barnen. Vi har lärt oss mycket genom vår sajt. Vi har lärt oss vad vi får använda och vad vi inte får använda på vår blogg. Då tar vi det här, ja. Gustav, Gustav. Vi har lärt oss vilka bilder man får använda och inte får använda. Bra, Gustav. Vi tycker att det är roligt att visa andra vad vi gör i skolan. Både de vi känner och de vi inte känner. Vi är stolta över vår blogg. Ett arbete som vi är extra stolta över är vårt fadderarbete. Vi är faddrar till en tiger, orangutang och en panda. Vi vill tacka webbstjärnan för att denna tävling finns så att vi lär oss så mycket om internet och webbpublicering. Vi vill också tacka för att ni nominerade oss. Vi vill börja tacka vår fröken Lisa för att hon skapade den här blogg från början. Ja. Vi vill tacka våra rektorer för att vi fick åka hit. Och sist men inte minst, vi vill tacka vår härliga klass för att ni har gjort ett så bra arbete med bloggen. Ett speciell hälsning till er. Åh, vad mysigt. Direkt ifrån vikingareservatet i Höllviken. Bor ni i vikingareservatet? Nej, ja, inte i vikingareservatet. Här har jag en prisäck till. Här kommer alla pengarna. Och så har jag ett diplom som ni får sätta upp på väggen. Eller om ni ska sätta det på rektorsexpeditionen så rektorn kan se. Vad ska ni göra med pengarna egentligen? Vet inte. Köpa godis och glass? Kanske. Kan det, ja. Stora på till busigabarnen.se.